När du kommenterar arbeten i Canvas är det kanske ofta så att kommentarerna egentligen är några få varianter på samma tema. Och då finns det en funktion i Canvas som kan hjälpa dig att jobba väldigt effektivt med detta. Kommentarbiblioteket, som du hittar här genom att klicka på den lilla pratbubblan. Och jag ska bedöma några arbeten nu och då tänker jag använda kommentarbiblioteket för att snabba upp mitt arbete. Så istället för att börja skriva kommentarer här till Anna så klickar jag faktiskt direkt på kommentarbiblioteket. För jag vill komma in i det och lägga in de grundkommentarer som jag jobbar med. Och jag har egentligen två grundkommentarer. Och den första är den kommentar jag vill ge till de som är klara med uppgiften. Så, och så lägger jag till den i biblioteket. Och sen har jag en annan grundkommentar som är till de som inte är färdiga med uppgiften. Och här har jag också lämnat lite plats för att jag ska kunna ge en individuell kommentar. Men jag lägger till den också i biblioteket. Anna är färdig, så att det enda jag behöver göra här är att klicka på texten att den är färdig. Så kommer den in och så väljer jag att spara och så sätter jag den som färdig. Och nu ska jag gå vidare till nästa student. Och det var Dennis, han har lite mer att jobba med. Så jag tar och klickar här. Och så väljer jag den kommentaren jag formulerade för de som inte är färdiga. Och sen behöver jag ju gå in här och skriva det individuella. Och så tar jag och sparar den. Och sätter denna som inte färdig. Och sen kan jag bara fortsätta och jobba mig igenom så här. Jag ska ta och visa en finess till som kan vara bra att känna till. Och det är att om jag bara har några få grundkommentarer så här så kan det också vara smidigt att jag slår på den här visa förslag när du skriver. Jag ska visa vad den gör när jag går tillbaka igen. Då blir det så att bara jag skriver första ordet så får jag sedan upp mina kommentarer och kan välja den kommentar som den här studenten ska ha. Görel var också färdig och får omdömet färdig. Till sist ska jag också tala om att de här kommentarerna som jag har lagt in i kommentarbiblioteket, de sparas hos mig tills dess att jag raderar dem. Så har jag använt det här mycket så får jag förmodligen många kommentarer som numera känns överflödiga. Och då kan jag väldigt enkelt radera en kommentar inne i kommentarbiblioteket. Den kommer inte att försvinna från de studenterna som redan har fått kommentaren. Och som du ser finns det också en liten penna så att jag kan välja att jag vill ändra i en viss kommentar i mitt kommentarbibliotek.